Det är ju, ja, det är bra med de här rasta ställena, för då kan du få lite frukost där ute med husvagnen. Ja, nu slipper man. Nu är du med i bilden, men det gör inget eller? Nej, nej. Vad säger du om det? Ser det bra ut? Ja. Vi kollar ju på travet som vanligt. Men... Ja. Va? Nu är vi på väg till Norrtälje. Ja. Det är inte många mil kvar nu. Nej. Nej. Är det kvar? 10? 15, kanske. Är det så jävla långt till Norrtälje? Det låter som vi ska åka till Kiruna nästan. Det regnar ju i alla fall ute. Det är nästan uppe i Norrland. Nej. Ja. Hur pratar den där då? Jo. Jo. Jo, men visst. Jo, ja. jo då. Ja. Ja, vi säger väl så länge då. Gör vi. Ja, hej. Hej då.